Oskar Olofsson här. Jag står här med Max Rajitnik inför lag-SM som spelas denna helg. Då måste jag få fråga, hur känns det inför lag-SM nu på hemmaplan? Ja, det är jättespännande. Det är kul att det är så många som är jättetaggat för i helgen. Så det är kul. Härligt. Och hur ser du på ditt eget spel? Ja, inte idag. Det var ganska dåligt, men ja, det känns bra. Jag tror alla är jättestabil, så alla kan spela bra för oss för helgen. Så. Härligt, härligt. Och Örebro är favoriter att vinna på lag-SM. Känner du någon press inför helgens tävling? Alltså, jag skulle säga att vi är en av de favoriter, inte den enda. Så jag tror Ymer är jättestark, alltså, ja, Onsala. Så jag tror det finns inte mycket press, det är hemmaplan. Så vi alla har tävlat jättemycket. Så. Ja, men vad roligt. Då hoppas vi att det går bra då. Ja, med. Ja, tack så mycket. Tack själv. Nu står vi här med Sanel Besic som också ska vara med på lag-SM helgen. Då ställer vi samma frågor. Hur känns det inför lag-SM nu? Kul. Riktigt kul. Det är andra året jag är med. Så att första året var jag nervös. Nu vet jag vad som förväntas. Och sen hemmaplan. Det är ytterligare en kaka på det hela. Ja, det är kul det. Ja. Och hur ser du då på ditt eget spel inför tävlingen? Ja, som Max sa, idag var det ju inget bra spel. Men vi hade inte så mycket att spela för idag, så att det blev liksom mer latcholajban. Försöka slappna av och inte tänka på någonting, utan prova lite nya kast. Mm. Det är discgolf, det är en speciell puttning, är ju en fräsch vara, så att allt beror på hur man vaknar. Och så tror jag många känner. Mm. Och pressen, känner du någon sån inför tävlingen? Nej, inte alls. Härligt. Då får jag önska stort lycka till. Tack. Tack så mycket. Nu står jag här med Rulle Eriksson som också ska vara med i lag-SM i helgen. Och hur känns det inför lag-SM nu när det är hemma, på hemmaplan? Jag tycker det känns väldigt kul att få spela på hemmaplan och vi har ett väldigt bra lag, så jag ser väldigt mycket fram emot helgen. Ja, vem spelar du med? Vi spelar med Pontus Snell, Mike Trojitny, Sanel Besic och Alexander Sanchez. Ja, och hur ser du på ditt eget spel? Ja, men det känns ju stabilt. Jag kastade helt okej idag, puttade väl relativt bra. Hade kunnat putta bättre, men det känns bra. Jag känner mig relativt i formen då. Inför lag-SM? Yes. Jättebra. Och Örebro är ju favoriter då, eller bland favoriterna, att vinna lag-SM. Så känner du någon press nu här på hemmaplan? Nej, alltså det är bara dumt att sätta press på sig själv på hemmaplan. Jag ska bara köta på liksom och inte tänka att vi måste vinna liksom. Men vi får se hur långt vi kan ta oss. Ja, då får jag önska stort lycka till och hoppas att det går bra. Tack så mycket. Ja, tack för intervjun. Tack, tack. Tack. Nu står jag här med Pontus Snell. Han är en av lagspelarna i lag-SM. Yes. Och hur känns det inför lag-SM här på hemmaplan? Det känns bra. Det ska bli jättekul faktiskt. Lag-SM är jätterolig spelform. Så att, det ska bli kul. Härligt. Och hur ser du på ditt eget spel då inför tävlingen? Eget spel behöver jag väl vässa till puttarna lite. Annars så känner jag mig ganska trygg. Det är bra. Och Örebro är ju favoriter, bland favoriterna att vinna lag-SM. Så känner du någon press inför tävlingen nu? Ja, lite press har man väl kanske i och med att det är hemmaplan. Men det blir spännande. Vi får se. Det är många bra lag och allt kan i princip hända faktiskt. Tack för intervjun. Tack själv.